Att stötta och hjälpa en närstående som är sjuk kan ibland skapa känsla av trötthet och oro, men också glädje och trygghet. Men det är viktigt att tänka på att som anhörig att ta hand om sig själv också, så att man orkar med sin viktiga uppgift. Var rädda om er, ni anhöriga är verkliga hjältar. Ni gör en otroligt fin insats, många gånger i det tysta. Och så vill jag passa på att önska er en riktigt god jul och ett riktigt gott nytt år.